Ja, då ska vi höra vad Göran Lambert säger om Safari. Jag lämnar över ordet direkt. Ja, det var Göran Lambert. Ja, det kan ha inträffat kanske någon gång eller ganska många gånger att det har kittlat till i de nedre regionerna. Och att, ja, det ska jag inte neka till. Och det kan väl också ha förekommit att jag har, så att säga, släppt ut ormen ur buren för att den ska kunna upptäcka vad det är för djungelfrukter som gömmer sig där ute i djungeln. För att prata lite bildligt. Men det är ändå saker som jag känner att jag kan stå för. Sedan kan jag tycka att det är lite slarvigt uttryckt har nämnts mig att jag skulle vara en mansgris. Det tycker jag är lite olyckligt för att jag själv ser mig mera som en kelgris. Nej, nu har jag nog inte tid att stå här och babbla mera för att det är fredag. Och då är det dags att fräscha upp sig lite grann. Så, hej!